Konnichiwa och välkommen till en ny YouTube-video med mig, Fredrik Stenberg. Eftersom att jag prenumererar på den här Japan-godisboxen så får man varje gång lite såhär do-it-yourself-kit. Så nu har jag någon grej här där jag ska göra egna stycken fiskar. Så jag ska smaka vindruva. Jag vet inte riktigt hur det kommer sluta, jag vet inte om det kommer te, kommer det bli gott, kommer det misslyckas. Vad kommer hända och skydda, vet jag inte. Det enda jag vet är att jag råkar kasta manualen, så liksom den bara bye bitch på mig och jag bara oh no. Men jag löser detta på något konstigt vis, jag får bara lösa det och läsa timmen på japanska. För det som är positivt är att det finns bilder här på baksidan, så liksom att man kommer ju se och förstå lite grann i alla fall. Det är det som är det viktigaste. Då får man med tre ingredienser, själva grejen som du ska lägga i formen, själva fiskegrejen där du ska lägga i, och sen själva formen där du ska lägga allting i. Och då ska vi se vad manualen säger. Steg ett i alla fall är att vi ska lägga repet i fisken, alltså det är what we gonna do for now. Och då öppnar vi upp vår lilla grej och se vad som händer och sker. Alltså jag blir så nervös eller sånt här. Lägga snöret som de säger att man ska lägga, så. Och sen så finns det ett litet mönster här du ska följa, så liksom det är inte så jättesvårt. Så mitt lilla tips är det att ni ska slicka på snöret, för liksom då blir det mer snävt och det blir kring, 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 kring. Liksom då kommer det bli mycket enklare. Så när vi får fatt snöret så ska vi klara på steg nummer två. Och steg nummer två ser ut att man ska ta den här stora skopan och hälla varsin skopa i varsin fisk som finns i den här formen. Så let's do that. Och då tar vi vår lilla skopa så här och häller en i varsin fisk. Vi börjar med en i varsin fisk för att se hur detta slutar, för liksom jag vet ju inte riktigt för att jag kan. Jag brukar inte göra sånt här. Och steg nummer tre, denna lilla bruksanvisning, där du ska ta den här lilla skopan som du har här i ditt vattenglas, som du också har här, eller man vill inte vattenglas, och sen så ska du hälla. Och gud, nu har ju snöret flyttat på sig ut, tillbaka, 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 för att det är inte bra. Så, täck snöret igen, täck snöret, så, ja, så. Och sen så häller du vattnet och förhoppningsvis, jag tror det bara ska vara en skopa för vatten, men sen så vet jag inte. Men det blir ju rosa, men liksom vissa partier känner jag de behöver mera vatten, som ni kan se, för liksom nu när jag hällde så var ju pulvret vitt. Men sen så fort man häller det här vattnet på det så blir ju själva allting rosa, så jag känner att de partierna som fortfarande är vita behöver få lite mera fukt. Fukt är alltid bra. Och nu är min bara spontana tanke att du ska sitta här och vänta i sådana steg. Jag tror att jag inte har någon manual, men jag ska försöka googla upp det lite snabbt. Men jag tror att du bara ska vänta, chilla och se vad som händer och sker. För sen du kan bara snatch that fishes. Men let's go fishing! Och då tar du tag i ditt medspö och sen bara dra! Jag fick fiskgodis i ögat. Men så sitter kvar allihopa. Ja! En fisk! En fisk! Men vi testar väl den fisken som inte blev misslyckat. Om ni ska få betyg mellan 1-10, så kan du få 2 eller 3 till 3%. Det smakar konstgjort, typ enda socker. Det funkar inte, så det kanske var jag fick snöret dåligt, men liksom, den var ju ändå hård. Alla andra gick dåligt, det kan ju vara så fick fast snöret dåligt. Det är ändå lite bara, what the fuck, what this shit. Men jag får 2 av 3 max, men i det fall allting för den här videon. Den var skumma, men det man kan göra i fallet, man kan behålla förpackningen, så kan man göra iskuber som ser ut som fiskelite. Fancy, fancy, roligt i vår lilla värld. Men annars får ni en jättefin och trevlig dag, så hörs och syns i nästa video. Puss och kram!